Välkomna till ett nytt avsnitt av Grönt och Vitt. För Rögle väntar den här veckan tre matcher. Först ut i Skåne derbyt mot Malmö här hemma i Catena Arena imorgon. Och Rögle har ju revansch att utkräva på Malmö efter 3-2-förlusten här hemma i december förra året. Den stora snacksen i Rögle den senaste tiden har varit skadeläget och det börjar nog ljusna lite vid horisonten för de skadade spelarna. Redan till imorgon kan tre vara tillbaka. Det handlar om Olli Palula, Adam Tambellini och Leon Bristedt som alla ska ge besked under matchdagen om det blir spel eller inte. På dagens träning så var det ganska svårt att utläsa ett precist lag, men vi kunde konstatera att Joey LaLeggia nyförvärvet spelade tillsammans med Brady Ferguson och Taylor Mattsson. Vill ni veta mer om Joey LaLeggia så ser ni på vår intervju med honom från i fredags. Dennis Everberg och Erik Jelena hade en rehabdag i gymmet och var således inte med på isen. Nu till en annan rolig Rögle-nyhet, för i dag tog Johan Garpelöv, Tre Kronors förbundskapten, ut sin trupp till Bayer Hockey Games, och i den truppen fanns Simon Ryfors. Den senaste i raden av Rögle-spelare som blev uttagen till Kronor, Simon Ryfors, stort grattis. Tack så mycket. Hur var det för samtalet från förbundskapten Johan Garpenlöv? Såklart väldigt häftigt. Det är såklart en milstolpe som uppfylldes. När man har haft ett mål framför sig och det blir uppfyllt, så såklart det är jätteroligt. Du Simon, varför är du en landslagsspelare då? Jag tycker att jag har utvecklats väldigt mycket den här säsongen och tagit stora kliv, och tycker ändå att jag kväll efter kväll har varit med och hjälpt laget att vinna matcher och presterat på en hög nivå som jag har velat, så det är kul att få utdelning för det. Då tar man och packar ihop det och tar med sig till en landslagsändring och bidrar med precis samma saker med de bästa i Sverige för tillfället? Det är nog bara att försöka ta med mitt spel. Då, som han sa till mig, att han hoppas att jag kan ta med mitt spel dit och spela precis likadant som jag har gjort. Planen är väl att försöka slappna av och spela ut mitt spel. Vad har du för landslagsminnen? Du har ändå tittat mycket på landslaget. Det är klart. Som barn och ung så har man alltid hållit koll och sett upp till spelare som har varit med där och alltid tittat på alla olika turneringar. Såklart väldigt häftigt. Det var vad vi hade att bjuda på i Grönt och Vitt för den här gången. Vi ses igen i Grönt och Vitt Game Day imorgon, där vi snackar upp matchen mellan Rögle och Malmö.